Jo, det här är IKEA-hacket som jag håller på med. Jag behöver en bättre såg än den här lilla fisiga sågen. Jag ska gå igenom mina liksom, Project 50-regler. Hej och välkommen till en ny vlogg. Kommer du ihåg, om du såg förra vloggen, då sa jag i slutet att jag började känna mig lite förkyld. Alltså, det blev en envis och rejäl förkylning. Ja, du har ju kanske fortfarande att jag låter lite, jag har fortfarande täppt. Jag har fortfarande hosta. Jag fick feber och liksom låg i typ soffan i typ 3 dygn. Och sen så har jag typ försökt mig ta igenom första arbetsveckan efter semester. Med en förkylning i liksom små envist grepp om mig. Så att det blev ingen video förra gången. Alltså den torsdagsvideon som skulle släppas. Men nu tänkte jag att jag ska get back to it. Idag är det lördag. Och det är, nu är klockan typ 12:30. För jag har haft en lugn morgon. Den här lilla donnan som ligger här. Hon vaknade typ 6:30. Tyckte det var en lagom tid att gå upp på lördag morgon. Men jag lyckades typ, så jag lyckades förhålla det lite till typ 7:15 eller någonting. Så vi var uppe tidigt. Och sen har vi varit ute på en lång promenad i skogen. Och jag är typ fortfarande kallsvettig. Det var lite för långt för mig. Hon har ju typ knappt fått göra, barnen har varit hos sin pappa nästan hela veckan. Så hon har ju knappt fått gå på några promenader överhuvudtaget. Alltså jag har ju gått ut med henne liksom lite grann. Men inte liksom någon lång, absolut inga lång promenader. Så hon var jätteglad för det. Och ja, det var skönt att röra på sig. Men jag kände väl liksom att jag inte riktigt är frisk fortfarande. Även för det. Så nu är hon jättetrött och ligger i soffan. Och idag så är det supertrist väder. Det var väldigt kvavt ute. Liksom allt, himlen är jämngrå. Så solen lyser ju med sin frånvaro kan man säga. Den här sensommaren. Det var ju bra i juni. Och sen juli blev lite halvdåligt. Men då hade vi ju den här Greklandsveckan. Så då kände jag så här, ja, spela roll om det är dåligt väder. Men sen har det ju bara regnat hela augusti. Så tråkigt. Igår var det lite sol. Jag bara, va? Vi är där. Precis ljust. Men då jobbade jag ju så. För den så stora. Så jag ska pyssla hemma tänkte jag. Eller jag ska också, jag gjorde ju skällack innan vi åkte. Om du ser så är det liksom utvuxet. Men det är ju så fördel med skällack. Det är att det typ aldrig blir avskat. Men här har jag liksom fått en, inte ens ännu mer på den här nageln. Den har liksom, om jag får någon fokus. Där. Det är liksom lite av nageln som har gått av. Så att då försvann ju lacket också. Så att jag ska försöka få en tid och hjälpa och debattera med mig själv. Om jag ska unna mig en omgång skällack till. Med färg eller om jag bara ska låta dem ta bort det. Så att jag ska fundera på det. Svåra beslut den här lördagen. Och sen håller jag på med ett litet såhär IKEA-hack-projekt. Som jag ska fortsätta med. Jag hoppas att jag kan bli klar med det typ idag kanske. Det beror lite på torktider och sånt. Som jag har gjort. Jag har också gjort några steg i veckan. Så att jag har spelat in. Så du kommer få se dem först. Klippen och så. Jag går vidare med det. Men först, jo men det ska jag nog göra först. Så att det börjar liksom limmas. Och sen efter det så ska jag sätta igång en köttfärssås i långkokare tänkte jag. För jag ska göra lasagne ikväll. Så då kan jag liksom koka köttfärssåsen under dagen. Och sen så får den liksom götta till sig. Så får det bli lasagne på ena delen. Men jag köpte en jättestor köttfärs. Så jag tänker att jag kan frysa in hälften. Så kan vi ha det till någon annan middag någon annan gång i, liksom, framöver. Så det är så skönt att ha färdigt typ, till en vardagskväll eller någonting. Vad ska jag göra mer idag? Jo, jag ska lovat Maja att gå och ta hål i öronen. Jag är lite sugen på att ta ett hål till. Alltså jag har ju bara 2 hål. Men jag funderar på om jag ska ha ett hål här till. Kanske. Kanske inte. Vi får se. Annars är det väl inte så mycket planer. Jag ska prata om Project 50. För på måndag så ska jag börja en ny omgång på Project 50. Och jag ska, den här gången ska jag köra de är ungefär, jag har liksom skrivit ner mina regler och de är ungefär de som de typ officiella reglerna, men jag har gjort några finjusteringar på grejer som jag inte tyckte funkade förra gången och liksom lagt till lite mer så detaljerade riktlinjer för saker som jag skulle vilja fokusera extra mycket på den här gången.
Så att det tänkte jag att jag skulle prata om också. Så att du, om du är nyfiken på hur jag lägger upp det. Men ja, annars får du bara hänga med. Lagom härlig lördag i augusti. Jo, det här IKEA-hacket som jag håller på med. Det är ett nattusbord till mig i mitt sovrum. Jag har ju väldigt trångt liksom. Eller det är ju väldigt lite utrymme mellan sängen och liksom väggen. Så att det får ju inte plats med något vanligt standardmått. Så vad jag har gjort är att jag hittade ett hack för moppe på IKEA. Alltså nu har jag gjort, tagit bort de här. Men det är ju egentligen såna här små lådor. Så jag tog, och det här är ju obehandlat trä som man kan måla. För jag har köpt liksom snickerifärg i samma färg som väggen. Så jag ska måla in allting i samma färg. Och vad jag har gjort då hittills, det är ju att limma ihop de här så att det blir som en låda. För att jag ska vända på den. Visa här. Hoppas jag att allting går in. Och sen så kom... Oj, det var... Och sen för att göra den här ytan har jag köpt... Ska vi se vilket håll det ska ha. Det här hållet tror jag. Måste kolla. Alltså jag har sett det här på Instagram. Så ska jag såga till och klimma på en sån här... Det här är ju egentligen ett sånt... Vad heter det? Alltså det är en bricka som man kan ha i soffan. Alltså på soffarmstödet som man kan ha grejer på. Men man kan ju också göra andra grejer med det. Och sen har jag köpt jättegulliga... knoppar eller så här handtag till så jag ska limma. Så då är tanken att det är två stycken lådor och den här ska vara öppen som en hylla. Så kan jag ställa liksom ett glas vatten och en bok här på den på min mobil typ. Eller ta mobilen i här på hyllan och ladda den där. Så vad jag ska göra nu är att jag ska dels lista ut om det var på det hörnet, eller det hållet, eller det hållet. Men jag tror att jag ska ha det på det här hållet. Om jag ska göra som hon gjorde på internet. Och sen ska jag mäta och såga till. Jag behöver en bättre såg än den här lilla fisiga sågen. Så jag får gå förbi klossåsen och kolla om det är så bättre. Innan jag... För där är allt. Helst man vill ha sån här zoom. Så bara såg jag så själv. Men det har jag inget. Men nu blir det långkok istället. Och sen så kör vi det här efter att jag har varit på centrum. Det kommer ta, då kommer jag inte klara mig det idag. Men jag lovar att visa hur det blir när det väl blir klart. Nu ska jag visa mitt bästa hack för att haka lök. Alltså jag gillar inte det. Jag är jättedålig. Man tar en lök. Och sen stoppar man in den i sin lilla matbredare. Eller om man har den. Om du inte har den får du ändå hacka. Men jag har ju en sån här liten från Smeg. Och om du inte har sett den här reviewen. Alltså jag, det var flera år sedan. Jag har haft den nu många år som helst nu. Den är så bra. Så har jag en video på det. Jag kan länka den uppe i korten. Och i boxen i den. Om du är nyfiken. Men det här är ju en del. Det kommer ju flera delar till. Den här är väldigt bra. När man ska hacka lök. You could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know. You thank you.
Det är många timmar senare. Jag och Maja har varit i centrum. Hon har fått hålla i hål i öronen. Jag tog inte ett nytt hål. Jag kom på att jag skulle låta min frisör göra det sen nästa gång jag går till frissan. Men hon verkar nöjd. Och vad har vi gjort? Jag har bokat tid. De hade inte tid. Så jag bokade till imorgon. Och då bestämde jag mig för att unna mig en gång till med färg. Och sen rätta bort det. För det är ganska dyrt. Och sen var jag på Clas Ohlson och köpte en ny såg. Jag tror att den här kommer vara bättre än den. Och sen tog jag Maja spontanfika i centrum. Alltså det hände ju typ aldrig. Det var så mysigt. Prata lite med henne. Och beställde nya linser till henne också. Vi har tydligen en lista av grejer hon typ så här. Saker att mamma ska göra åt mig. Köpa nya linser. Boka tid. För vad jag kommer inte ihåg vad jag var mer. Men nu i alla fall har hon bokat av två saker på den listan. Så det är ju hon nöjd med. Och hon nöjd, då är jag nöjd. Men nu ska jag se här om jag kan... Om det kommer gå bättre än den där andra. Det är bra att det är lite extra marginal. Alltså ganska mycket sån här trägrej. Så då kan jag göra fel utan att det liksom... Jag vet inte vad jag ska göra mer än det annars. Så det blir lite över. Ja, men vi provar nu. Det var länge sedan jag träslade om man säger så. For a while, trying to please everyone who's around me. I've been putting on my fake smile, even though I'm wasting time. I don't wanna be trapped in a box, trying to be like the rest when I'm not. I just wanna go my own way, gonna let the past burn down. Cause honestly, don't wanna be stuck in boring conversations with you. With you, I'm gonna leave it all behind. Find myself, I'm gonna start anew. Yeah, I'm on my way now. Efter lite stök och bök, alltså det är länge sedan jag hade träslöjt, så är de här i alla fall på plats och limmade. Och jag har målat första lagret. Det är ju liksom samma färg som är på väggen, bara att det här är ju väggfärg och det här är snickerifärg. Jag vet inte om du visste att man kunde göra så, men alltså alla färghandlar har man, det här är ju bäckersfärg men en jotun, alltså själva färgen är färg. Materialet är Bäckers, men själva liksom nyansen är från jotun. Så då kan man bara be om den. Så gör den åt den, typ alla. Då kan man ju också få väggfärg och snickerifärg i samma kulör, vilket är superbra. Och så har jag målat den här. Och de här kommer... vad blev det? Vad stod det nu då? Det var... Just det, den är torr på 4 timmar och sen så är den, ska jag måla om den efter 8 timmar. Så att innan jag går längre med så kan jag lägga de här någon annanstans. Och sen kan jag, fint. Och så målar jag en gång till i morgon. Så du kommer ju inte hinna se slutresultatet i den här videon. Så du får titta på det nästa video. Då tänker jag att jag gör klart det. Om du inte redan prenumererar så får du göra det. Och om du inte redan har notifikationerna på så får du ha dem också. För att eftersom jag tänker att jag ska vara mycket mer regelbunden än vad jag har varit tidigt. Men nu ska jag göra lasagne och prata produktivitet, tänkte jag. Jag får som att ta bort färgen så jag kan handla. Medan jag gör lasagnen så tänker jag att jag ska gå igenom mina liksom, Project 50-regler. Som jag ska börja med på måndag. Så att idag är det ju lördag. Så idag är det ingen Project 50. Men snart så. Och. Jag kanske ska visa köttförsåsen.
här är köttfärssåsen. Alltså jag slängde i allt jag hade. Jag hade ju någon tomatsoppa kvar som jag hade ätit till lunch någon dag som var över. Lite pesto och sådär. Så det där kommer nog bli jättebra. I alla fall. Du som inte har sett mina videos innan eller har missat. Så Project 50 är ju liksom ett en liksom delvis fysisk men också mental utmaning. Den är liksom kanske i kusin med Hard 75. Men Hard 75 är jättejobbig. Den här är mer, ja men du vet. Alltså det är rimliga grejer, men det är ett sätt att liksom... Ska jag säga ett sätt att... ett sätt att liksom reboota sig själv kanske. Och komma tillbaka eller hitta nya bra rutiner. Beroende på hur man, vad man har gjort innan. För mig var det mer komma tillbaka till rutiner. Och i våras när jag gjorde den. Då jag, det är helt produktivt för att det är 50 dagar. Så i våras när jag gjorde den. Då följde jag liksom de förutbestämda till punkt och pricka reglerna. Det är 7 regler att förhålla sig till. Är man riktigt hård mot sig själv så ska man göra de här 7 reglerna varje dag. Och gör man inte de 7 reglerna så får man börja om från dag 1. Så är du på dag 32 och missar någonting så får du liksom dagen efter bli dag 1 igen. Och så får du hålla på 5 dagar till. Så hård var inte jag mot mig själv i våras. Och det kommer jag inte vara den här gången heller. Utan jag kör de här 5 dagarna och försöker hinna med det som jag kan. Jag menar med heltidsjobb, hund, barn, allt... Som man har och alla andra grejer. Jobb. Jag jobbar jag sagt. Men allt annat hemmet och så. Inte alltid man kan lägga ner. Men jag har ju också. Det jag kände förra gången var framförallt det här. Att ägna en timme varje dag åt att lära sig någonting nytt. Det var liksom helt omöjligt. Så nu har jag hittat en annat som jag ska göra. Men vi går igenom reglerna. Första regeln är ju. Originalregeln är så här. Gå upp innan 8 på morgonen. Och för mig är det ju liksom. No biggie. Eftersom dels har jag Doris. Och sen så har jag jobb. Så att jag hinner liksom absolut inte lägga av mig så länge. Men jag har ställt om till. Gå upp för. Alltså gå 05.30 på vardagar. Och 07.30 på helger. Och det är för att. Jag ska hinna göra allting som jag vill göra på morgonen. När allting drar igång. Vad är det? På vardagar? Nej. Jag gör det. Ja, men jag ska du vara med? Det här? Det måste rädda. Jag smakar. Ja. Men jag tror inte att jag går in. Hela våren gick upp på 05.30. Ja, fast hon var allt. Inte fast. Jo, för att jag skulle hinna göra allting som jag ska göra innan jobbet. Mm. Men ska du stå här och liksom retas med mig? Mm. Eller ska du låta mig? Jag ska göra Doris. Kom. Ja, just det. Ja, jag gör i alla fall det. Även om jag inte tror jag. Så det är i alla fall uppstigning. Och då är det också att jag har sovit minst 7 timmar per natt. Så jag siktar ju alltid på 8. Annars är jag inte människa. Tror du ska få ut. Och därefter då. Anledningen att man går upp så tidigt är ju. Eller att jag ska gå upp tidigt är att man ska hinna med en timmes ostörd morgonrutin. Innan liksom allting drar igång i livet. Och för mig betyder det promenad med Doris. Alltid, det första vi gör. Och då har jag skrivit mellanvarvet. Det är lite olika, jag har olika varv som igår. Mellanvarvet tar väl typ 10 minuter. Så det är inte så långt. För hon behöver inte mer för sen så... Jobbar vi hemma så går vi ändå ut lite längre sen. Det är 10 och jobbar vi inte hemma i ett kontoret. Och får liksom det kontorstransporten bli en promenad för henne. Sen ska jag pilates eller styrketräning i 20 minuter ungefär. Jag körde bara pilates och yoga i våras. Nu vill jag lägga till styrketräning för jag känner att jag behöver det. Och vill bli starkare. Så det är hemma bass liksom. Framför YouTube eller typ med handlar. Utefter egen förmåga. När man får hitta på egna liksom, rutiner.
Och sen så är det meditation och tacksamhetsdagbok. Och så dra ett sånt här kort. Jag länkar till min Project 50-vlogg. Som jag hade i våras. Så att du kan se liksom vad morgonrutinen. För den är samma som i våras. Så det är liksom ingen skillnad. Och sen dusch. Så det är vad jag hinner på en timme. Innan frukost och barn och allt vad det är. Man ska ha igång eller åka till jobbet. Och allt vad man ska behöva jobba på. Sen regel nummer 3. Det är att ha en timmes motion varje dag. Alltså då är det 120 minuterna på morgonen. Och sen så ytterligare alla promenader som jag gör med Doris. Och det ska tillsammans ska det vara 10 000 steg. Så jag ska sitta på 10 000 steg. Och inte, alltså i snitt. Jag ska göra snitt 10 000 steg per dag i den här perioden. Så är det inte så att jag missar någon 10 000 stegs dag. Då gör jag inte någonting. Men jag får göra, bara gå lite längre. Någon annan dag helt enkelt. Precis som jag brukar göra. Nu ska jag bara stoppa in lasagnen i. Den är nämligen färdigbyggd. Varför vill den inte? Du står i köksskåpet. Nej. Stoppa in den i ugnen så att den blir klar. Så att styrketräning eller pilates på vardagarna. Och mer stretch yoga på helgerna. Som gäller. I den där timmes motionen. Och morgonrutinen också. Jag tänker att man, att jag kan behöva ha lite så här. Kan inte träna liksom 7 dagar i veckan. Lite stretch kan man alltid. Behöver också bli mycket mer rörlig och typ ta hand om min kropp på det viset. Att stretcha. Och den är väldigt, väldigt stel. Och sen så ta trapporna. Det här kommer du ihåg från förra videon. Ta trapporna istället för hissen där jag går och rulltrappa. Sen är regel nummer 4, den är som var samma som sist, det är att läsa 10 sidor om dagen. Egentligen är det ju så här, läsa typ en sån psykologi eller typ faktabok. Eller självhjälpsbok eller vad man ska kalla det för. Men jag är inte så, jag är inte den som är den. Utan jag tänker att vilken bok som helst går bra. Bara läsa 10 sidor, och det brukar jag ju göra när jag går och lägger mig. Alltså det är jätteskönt, så här, nedvarmningsknep att gå och lägga sig och läsa lite innan man ska sova. Jag håller på och tömmer långkoken på köttfärssås som jag ska stoppa in i frysen. Och sen så har vi nu regel nummer 6. Och det är hälsosam kost. Och det är, alltså, regeln är ju densamma. Men jag har justerat den lite. Eller jag har fortfarande viktväktarna. Jag måste ärligt erkänna att jag inte riktigt höll det under förra Project 50. Jag var lite slarvig. Nu vill jag liksom. Det har varit en väldigt härlig sommar. Det är väldigt mycket gott att äta och gott i glaset. Nu vill jag komma tillbaka till lite mer hälsosamma rutiner. Så därför har jag sagt viktväktarna. Jag har sagt sockerfritt under de här 50 dagarna. För jag känner att mitt socker liksom. Min sockerkonsumtion. Alltså man blir ju så van med socker. Och då så äter man, behöver man bara äta mer och mer och mer. För att få samma liksom känsla. Du vet, jag började kanske med. Började köra liksom mörk choklad. Tyckte det var bra. Nu är det typ inne på så små godis. Så att jag vill ta bort sockret helt för att se vad det gör med kroppen. Alltså jag kommer inte hålla på så här. Alltså fruktsocker är fine, allting. Men liksom tillsatt socker, så typ allt som har med bullar, godis. Framförallt godis tror jag. Och choklad är ju min problem, mitt problemområde eller utmaningsområde. Sockerfritt. Och sen så tänker jag bara dricka alkohol i sociala tillfällen. Så det här är min sista glas vin i ensamhet på länge. Så att blir jag bjuden på middag, eller är jag ute med jobbet, eller är jag ute med kompisar, eller så med syrran, eller hemma hos mamma, eller vad som helst, och typ äter middag och dricker vin. Helt okej. Okay. Men inte sitta hemma. Alltså du vet, om jag är hemma med barnen och käkar middag och jag tar glas vin och de dricker läsk. Då blir det ingen vin för mig under de här 50 dagarna. Och sen, det här är en utmaning som jag kom på att lägga till efter att jag hade skrivit reglerna. För jag kom på att det här är någonting som jag verkligen, verkligen behöver jobba med. Och det är att sitta. Jag ska äta alla måltider vid ett bord. Det låter ju kanske lite konstigt. Men det är, jag har en väldigt dålig vana med att alltid sitta framför tvn och äta. Särskilt när jag är själv. Alltså med barnen äter vi ju nästan alltid vid bordet. Men när jag är själv, då äter jag nästan alltid framför tvn. Nu ska jag sluta med det. Jag ska sitta vid bordet och äta. Dels så är det dumt att ha köpt ett jättedyrt fint bord. Men också så tror jag att det kan man göra någonting annat. För det jag pratade jag sedan om på Kreta. Så här, man, gud, det är så här, känns som att matsmältningen är så mycket bättre här.
Och då kom vi på att det är ju för att man inte håller på med massa annat. Utan man äter. Man fokuserar på maten. Det är regel nummer 6. Och sista regeln är nummer 7. Och det är att dokumentera sina framsteg. I originalet är det typ att man ska ta en bild på sig själv varje dag. Och jag vägde mig också varje dag under våren. Det funkar inte för mig. Jag blev liksom lite knasig i huvudet. Så jag kommer fram till att jag ska ta bild och väga mig dag 1, dag 10, dag 20, 30, 40 och sen 50. Så var tionde dag kommer jag göra liksom en nedslag. För att se, kan jag se, för att se skillnaden. Så det är liksom mina 7 regler som jag ska förhålla mig till. Nej, jag har missat den förresten. Nej, jag missade den regeln nummer 5. Och det är ju att skriva 2 sidor varje dag på den där boken som jag pratade om. Att jag har i huvudet som jag skulle vilja testa om det kanske kan bli någonting. Då tänker jag 2 sidor är lagom. 2 av 4 sidor per dag. Och det är ju, för det var ju den här som var den där timmen som man skulle ägna åt en hobby i förra utmaningen. Jag tänker att om jag är mer fokuserad på 2 sidor så kan jag skriva liksom, ja men jag tror att det kommer bra. Så det är det. Men nu ska jag röja i köket och duka och sen är det dags för middag.